Hej och välkommen till pianolektion nummer 6. Och jag tänkte vi skulle titta lite grann på det här med skalor och improvisation. En skala är det italienska och betyder trappa. Och det är alltså när man spelar. Det var en trappa upp och en trappa ner. Och man kan starta var som helst. Så blir det olika skalor. Så. Och för att göra det där, man har ju bara 5 fingrar, så man kommer ju bara sätta fingrarna slut. Och hur ska man då lösa dem där? Eller om man ska ännu längre. Det finns 2 tekniker. Det här är ett jättebra bra trick. Släng under tummen. Till exempel. Så. Och nu går du under med tummen. Så får du nya fingrar som räcker ända dit. Och sen under med tummen. Om du vill komma ända dit, då får du ta 4 och sen under med tummen. Så att under med tummen. Upp. Och hoppsan, nu tog fingrarna slut och det är 4 toner kvar. Då får jag slänga över ringfingret. För då får jag nya fingrar så jag kommer dit. Under med tummen, över med fingrar. För att skaffa nya fingrar, så att säga. Mm. Det är hemligheten med skalor. Så öva på att spela skalor. Du kan starta var som helst. Bland de vita i alla fall. Det går att göra skalor på de svarta också, men det blir lite svårare, så att det tar vi lite längre fram. Och om du vill undersöka det här med skalor, så går du in och tittar på mina teorilektioner. Teorilektion 1 och 2. Sen har jag några med fiol, tror jag, men 1, 2, 3, 4, 5 och 6 finns också. Just nu i alla fall. Det kommer fler. Okej. Improvisation, vad är då det? Jo, det är när man hittar på nästan vad som helst. Och då tänker jag att vi ska göra det på 3 olika sätt. Att du hittar på nästan vad som helst med alla toner som finns. Och fingersättningen då blir väldigt mycket tumme, pek och lång. Jag vet inte själv hur jag gör. Och det beror på var man startar.
Där får man ha, men mycket P, mycket de tre. Och sen en improvisation där vi bara använder de vita. Och sen en där vi använder bara de svarta. Om vi tittar på de svarta så blir ju det en femtonsskala. Om du börjar på den. Så är det fem toner. Sen kommer du till en som är lika. Det är alltså en femtonsskala. Och en femtonsskala låter alltid bra. Och om vi tittar på alla vita så är det ju åtta toner. Men där har vi femtonsskalan med de vita. Låter alltid bra. Så att de där kan låta lite konstigt. Men då har vi lösningen att om du vandrar omkring och improviserar, sa jag någonting om vad improvisation betydde? Jag minns inte. Det är alltså när man hittar på medans man spelar. Men om du hamnar på den där, om du hamnar på den, så lovar jag att den låter jättebra. Eller den. Och hamnar du på den så lovar jag att den låter jättebra. Eller den. Alltså den bredvid. Så om du improviserar och det låter konstigt så räddar du det bara med. Istället, oj den där lät konstig. Men den lät bra. Eller. Då vet du allt du behöver veta om improvisation just nu. Då ska vi se. Då ska vi testa lite grann. Om jag spelar så här. Då kan du improvisera på alla tangenter. Nu får du spela på alla tangenter som finns. Och det kan inte bli fel. För alla toner är rätt. Har du testat alla toner som finns. Nu tar vi en med alla vita, bara vita. Och då var de där lite luriga, men då var den bra. Och hamnar du på den så är den. Strunt i det. Vandra omkring. Lite grann som du tycker. 1, 2, 3, 4. Thank you.
Och så alla svarta. Och du spelar på alla svarta. Precis som du vill. Och det behöver inte bli lika en enda gång. En, två, tre, fyra. Där. Nu har vi testat alla vita, alla svarta. Och nu har jag förberett lite grann här. Så att när jag trycker på den här knappen, jag har spelat in det här som jag brukar göra. Och då gör vi så att första vändan så gör jag en liten grej. Och så gör du en liten grej, och så gör jag en liten grej, och så gör du en liten grej. Och det är alltså, det kommer ett intro. Och vad mycket konstiga ord jag använder. Intro, det är alltså någonting som man spelar innan låten börjar. Istället för 1, 2, 3, 4. Och sådär va. Intro. Och sen kommer en improvisation med alla. Och jag gör en grej och du gör en grej. Och sen kommer en improvisation med alla vita. Och jag gör en liten grej och du gör en grej. Och det är tillåtet att härma, men det är inte nödvändigt. Jag gör en grej, du kan göra en annan grej. Du behöver inte göra lika. Nästan så att du ska inte göra lika. Utan försök liksom tänk att du svarar på min grej. Och så kommer den med alla svarta. Och så börjar det om. Och då får du improvisera helt själv. Och tänk på då att försök inte komma ihåg vad du gjorde. Utan backa tillbaks och gör det ny. För improvisation är i stund. Det är ingenting som man ska komma ihåg, utan man ska göra en ny varje gång. Okej, då trycker jag på knappen. Och då kommer det, istället för 1, 2, 3, 4 så kommer det 1, 2, 3, 4 och sen startar det. Men det startar med ett intro, så det är lugnt. Och jag säger till, jag ska försöka att säga till vad vi gör. Och så kommer en improvisation med alla svarta. Så är det din tur. Och så är det min tur. Alla vita. Nej, det är intro. Eller mellanspel. Nu kommer alla vita. Så det är din tur. Så det är min tur. Thank you.
och sen börjar det om från början. Och nu är det du som improviserar. Alla tangenter. Så, det här var alltså då lektion 6 och jag är hur nyfiken som helst på hur din improvisation blev. Men det får jag ju inte höra. Det får vi ta när vi kan spela tillsammans på riktigt. Okej. Tack för idag. Slut för idag.